året seniorerna startat. Kalle Friberg tar täten. Fortfarande Kalle Friberg i tvän. Kalle Friberg i kvällen tar täten för tempomästaren Emil Lindgren. Emil Lindgren i täten. Ja, för det är Bengelin. Och sen Darre. Det är alltså tre dalåkare i täten. Och där hade vi sen nummer 351, Olof Jonsson och Alingsås. Här har vi Palmberg. Mattias Nilsson fanns långt fram också. Var det inte Niklas Gustafsson om han också tog Alexander Westerhall. Och vad händer nu? Kalle Friberg åker in i depå. Kalle Friberg åker in i servicedepån. Kom igen nu då. Kalle Friberg. Och då kommer han igång igen. Och får han få den här från publiken. Kalle Friberg muntrar upp honom lite extra efter det här tråkiga missödet alldeles i början av loppet. Det är säkert många jordskådare. Kalle. Nu Mattias. Magnus! Snyggt Oskar! Kom igen Tim, kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen Patrik!